besvärligt. Ja, det finns... Ja, du, jag kan dra det sen. Jag kom på en liten story just med den här uppdragna nickar. Då kommer den där igång också, va? Härligt. Då kan du köra igång, Christian, och hälsa... Ja. Hej och välkomna till Christian Möter. Han är med i bygdespelens vänner. Han spelade rollen som Herr Strångfeldt i bygdespelens uppsättning av Herr Strångfeldts arvegods. Han spelar Engelbrekt på medelsdagarna. Han har varit lärare i historia och religion. Det är jättekul att han är gäst i Christian Möter. Välkommen till Christian Möter, Stig Eriksson. Tack. Välkommen. Tack. Det är en stor ära för mig att vara här, ska jag börja med att säga. När jag ser vilka gäster du har lyckats plocka hit i stan, så känns det väldigt hedersamt att få vara din gäst. Det är jättekul att du ville komma. Ja, men självklart. Vi har ju känt varandra många år. Skulle du kunna berätta om din uppväxt? Ja, jag är faktiskt född här i Arboga. Ute på sjukhusgärdet. Sen flyttade vi upp till Brattberget. Och där är jag uppväxt. Jag gick i skola här och tog realen, hette det på den tiden, 1956 i Arboga, Nikolaiskolan. Sen så gick jag i gymnasiet i Köping och det var där jag halkade in på det här med teater, kan man väl säga. Det var ju så att till jul varje år så skulle vi spela revyer, spex. Man skulle skoja med lärarna. Och det var väldigt populärt. Vi hade en riktig scen och vi hade loger under scenen och så där, bytte om. Och jag gjorde det med en sån bravur så att jag fick sänkt betyget av den läraren. Han tyckte inte det var kul. Men så kan det vara. Och då tyckte jag någonting ganska fantastiskt, för jag var ganska blyg på den tiden. Och så där. Men flickor var ju lite besvärligt. Och helt plötsligt, det var ju dans efteråt, så stod tjejerna i kö för att dansa med mig. Ja. Då tänkte jag att det är magi det här med teater. Ja. Ja, det är väl ungefär det. Sen har jag gjort militärtjänst i Örebro och så har jag varit i FN-tjänst på Cypern efteråt och sen har jag pluggat i Uppsala. Och så träffade jag min hustru och så fick vi barn och så har jag bott upp i Ångermanland i Örnsköldsvik. I Stockholm. Och sen av en slump kan jag väl säga så upptäckte jag att våra sportlov och Arboga sportlov var inte sammansynkade. Så kom jag på, ja men jag hade ju kompisar i Uppsala som förmodligen är lärare på Stureskolan. Så att jag gick ju dit och vi satt och pratade och så skulle de gå på lektion. Och så kom rektorn Holger Grönberg in och får syn på mig. Kom in du Stig! Så får vi prata, så vi, ja då gjorde vi ju det då. Och ja, så pratade jag om hur vi jobbar i Stockholm, hur vi tänkte på det här med elever och vad vi hade för elevsyn och sådär. Sen ringer Karl på sommarlovet och säger, du Stig, jag har en tjänst här på skolan, vill du ha den? Ja, jag måste ju kolla med familjen först. Ja, men du måste ringa idag, ser du. Okej, kvart i sex ringde Karl igen. Hur ska du ha det då? Och det här var 1979. Sen dess har jag varit där och bor igen. Och det har jag inte ångrat. Och inte mina barn heller, kan jag säga. För det här är en bra stad för barn att växa upp i. Nära till allting. Lätt att träffa kompisar. Ja, det är en bra stad. Jag är lite Arboga
Rörd. Kan man också säga. Ja. Vad tycker du är roligast med att spela en teater? Teater är magi. Det kan jag väl säga. Det är, jag har ju gått kurser i drama och jag har haft teatergrupp på skolan och sådär. Och jag har upptäckt att blyga elever som har svårt för att prata offentligt, alternativt utåtriktade elever som är lite stökiga och bråkiga. När man kommer bakom skalet där och man får dem att gå in i en roll och inte vara sig själva utan vara rollen, då vågar de vad som helst. De växer som människor. Så att teater, det är absolut magiskt. Och har du en gång stått på en scen och fått applåder och fått skratt och kanske till och med gråt om den sorgliga pjäs, ja, sen kan du inte sluta. Det är som en sjukdom. Det är så kul så det är sanslöst. Det är sånt där man undrar alla. Och det har man ju gjort undersökningar på. Vad är det värsta du kan tänka dig skulle hända? Fem grejer. Ja, nära anhörigs död, självklart. Att bli sjuk och sådär, nummer två. Nummer tre eller fyra kommer att stå inför publik och säga någonting. Det tycker folk är fruktansvärt jobbigt. Och det lär du dig att komma över om du spelar teater. För då är du inte dig själv, då är du en roll. Det är kul med teater. Vilken var den första uppsättningen du var med i? Ja, förutom det här med när jag var tonåring, så när jag bodde i Stockholm så kom jag in i ett teatersällskap där, nere i Handen där vi bodde. Och där skrev vi faktiskt gemensamt i gruppen ihop en pjäs om Marilyn Monroe och hennes liv och död. Och det var himla kul. Det var fantastiskt roligt. Och då insåg jag att man kan ju faktiskt skriva teater också. Nästa steg är att man själv producerar någonting. Så att det var stort. Och en annan intressant grej med Stockholm då. Jag kände ju inte de här som jag kom till. Vi var där för vi var teaterintresserade. Jag hade inte en susning om vad de jobbade med. Det är fullständigt ointressant. Utan vi är där för att vi har ett gemensamt teaterintresse. Och då diskuterar vi roller och rollbesättningar och vad pjäsen ska gå ut på och sånt där. Det var det som var grejen. Och därför så kunde jag ju sen vara med och sätta upp revyer i stan när jag kom hit. Det var inget konstigt att skriva musik eller pjäser, korta sketcher. Ja. Vilken var första uppsättningen man byggde spel? Det var 1983. Då sjöng jag i en kör här i stan. Och körledaren Folke Karlsson hade satt musik och dans till en pjäs som handlar om ett bondbröllop på 1850-talet. Det hela utspelar sig när brudparet och de är i kyrkan och så kommer det en luffare till gården som visar sig vara näcken. Och han kan ju spela fiol. Och så kommer vi hem och så fanns det ju ingen som kunde spela, men så fick han låna en dräkt och så spelade han och sen höll han på att spela bruden nere i ån. Men det hindrades och sådär. Och den här var jätterolig. Det var Britt G. Hallqvist som har skrivit pjäsen. Det är en höjdare som skriver mycket salmer bland annat. Och det var stort alltså. Och så hade vi med folkdansare, för det skulle ju dansas också till det här. Sen var det Västmanlands vecka uppe i Stockholm i september. Vi var med som enda teatergrupp från hela Västmanland, så bjöds vi in och spelade från Solidens stora scen. 3000 pers som satt och tittade. Är det någon som inbillar sig att man kan sluta spela teater sen? Utan då startade Bygdespelets vänner. Vi höll på att diskutera, vad ska vi heta det? Ja, men det är Bygdespelet, trevligt. Och sen dess har vi alltså hållit på sedan 1984. 84 hade vi ingen pjäs. Så funderar vi, vad gör vi nu? Då
då satte sig jag och en kompis ihop och så skrev vi en egen pjäs som vi framförde 1985. Och den, ja, det var starten så att säga, kan man säga. Och då fick vi en professionell regissör från Stockholm som kom och tittade på oss och övade med oss så att det blev som vi ville ha det. Och då kan jag för övrigt berätta, vad är det nu för skillnad på en amatör och ett proffs? Och då säger den här karl som var professionell regissör: ja, ett proffs har en utbildning på flera år och han kan då ta vilken roll som helst i stort sett och liksom klarar av det. En amatör kan bli väl så duktig i den specifika rollen om han eller hon får en bra regi. Så är det. Så att då ser du faktiskt ingen skillnad om det är rätt gjort mellan ett proffs och en amatör. Och det känns, ja, det har jag tagit till mig. Faktiskt. Ska jag berätta om hur vi gör när vi tränar? Ja. Ja. Det tar alltså en oerhörd tid att öva in en pjäs. Det ska man veta när man går in i det här. Det handlar om hundratals timmar. Vi börjar öva 8-9 månader innan föreställningen. Och det man gör då, och så här gör också proffsen har jag lärt mig, att man sätter sig i en grupp, läser igenom manus för att få en hum om vad handlar det här om egentligen. Och sen så säger regissören: du tar den rollen, du tar den rollen, du tar den rollen. Och då sätter man sig ner och så börjar man fundera på: vem är den här personen? Och sen får alla i uppgift att skriva minst en A4-sida om vem den här personen är. Och då får du fantisera fritt, barndom, uppväxt och så småningom vem det är. Och så utifrån det så diskuterar man i gruppen de här olika personerna. Man läser varandras manus och tittar, ja, så där är det. Och då handlar det om 5 V:n som man ska tänka på. Det är: vem är jag? Det är nummer 1. Är jag gammal? Är jag ung? Är jag rik? Är jag fattig? Är jag mäktig? Eller är jag underdånig? Det är liksom nummer 1. Vem är jag? Nästa är: var är jag någonstans? För det är rätt viktigt, jag vet inte om ni har tänkt på det, men beroende på vilken miljö man befinner sig i så uppträder man på olika sätt med olika kroppsspråk. Är man i en hemvan miljö så är man på ett sätt, kommer man in i ett stort rum där man aldrig har sett personerna förut så uppträder man på ett annat sätt. Nummer 3 är vilken relation har jag till de andra som är med och spelar? Tycker jag om dem? Älskar jag dem? Hatar jag dem? Eller vad är det för någonting som är då? Utifrån det så agerar jag ju på olika sätt. Sen har du nummer 4. Vad hände innan jag kom in på scenen? För det har också... Kommer jag ifrån och jag är tvärförbannad när jag kommer in så är jag ju på ett visst sätt. Och den sista vet det är: vad vill jag ska hända nu? Vad är målet så att säga med den här scenen? Vart ska jag ta vägen? Och har du de 5 grejerna klart för dig och kan fantisera utifrån det här, då kan du bli hur bra som helst. Faktiskt. Men så jobbar alla. Även proffsen jobbar på det här sättet. Man gör ingenting utan att först ha analyserat vad är det jag ska göra. Sen är det bara att plugga text. Och då är det så här, då sitter vi allihopa i ett rum och så läser vi text och så läser vi mot varandra och håller på. Det är jätte... Och så kan man texten. Sen ska man ut på gård och spela. Och då ska man gå x antal meter hit och dit och säga de här replikerna. Då är det som på ruta 1 igen. Man är fullständigt bort. Jaha, är det nu? Ja, det är tydligt. Ja. Nej, det är hemskt kul. Otroligt. Hur svårt kan det vara? Nej, men får det får låta så enkelt med det. Ja, det är inte enkelt. Men det är fascinerande när man väl håller på med det och förstår att det här är ett hantverk. Ja. Absolut. Det är ett tufft jobb. Men när man väl står där och publiken står där, då blir man helt tagen.
Jag måste få berätta. Det bästa roll, om du skulle fråga, det är när jag fick spela Tevje i Spelman på taket i Köping. Alltså den här pjäsen som handlar om en by i Ukraina 1905, när judarna som har bott där i hundratals år måste lämna den här stan eller byn. Och ja, det var helt fantastiskt intressant. Det är jag och Janne Malmsjö som har framfört den i Sverige. Ja, ja, bara det, bara det. För då fick jag också sjunga. Det är en musikal. Och då hade man hyrt en gång en buss ifrån judiska församlingen i Stockholm. Som var där, 50 personer där. Bara för att se den här pjäsen. Och många hade sett den i New York och i London och i Malmö. Och så var de här och såg den här. Och de kom ju fram efteråt på applådtacket. Och då var en tant, hon hade gråtit floder. För det här var hennes mormors story. Det här hade hennes mormor varit med om, exakt det här. Och då visade hon mig en ring som hon hade. För när hon var ju liten flicka då på den tiden. Som hon skulle ha insydd i sin klänning ifall hon behövde den dit hon skulle komma. Så att då kände jag, oj då, nu har vi berört folk. Verkligen. Ja, hade du tänkt fråga det? Ja, okej. Okay. Jag har en liten bild här. Ja. På lite uppsättningar som ni har gjort. Spännande. Ska du kunna berätta om den där? Jaha, Cirkus hela dagen. Ja, just det. Ja, den var jättekul att göra. Där hade vi med, man måste ju få med barn också. Locka in så att även barnen känner att de är delaktiga i det här. Och här hade vi ett gäng barn som fick vara med och uppträda och sjunga. Och vi skulle ju lära dem olika roller. Själv så var jag sån där stark man och skulle lyfta vikter. Och sen när vi skulle gå därifrån så tog jag den under armen och gick. Det var ju bara luft. Men det var roligt och det såg ju folk. Så att, ja, och här har vi då några jätteroliga folk att jobba med. Anna här till exempel är ju en komedienn av klass, Anna Lindgren. Hon är jättekul. Alltså sist, när hon kommer in tredje, fjärde gången in på scenen, då skrattar folk bara om hon skriver ut genom dag. Så bra är hon. Ja, det är riktigt. Ja. Sen så har vi en... Som Johan var med. Se där. Söder om Slussen. Ja, den! Ja. Det här är ju gamla Gideon Wahlbergare. De här. Den här har ju spelats på teater också. Alltså i tv-uppsättningar. Ja, här har vi det, Johan. Ja. Och där var ju jag den här rekorderlige snickaren som hade en bror på andra sidan gården som var direktör och som hade blivit av med en massa pengar. Ja, den var bra. Den var väldigt kul. Ja. Och så har du en piga som ställer ut huttar då till. Och så är det en polis som är där. Och så är det en brevbärare som är där. Och de tar huttarna för varandra. Ja, den var jättegod. Det var ju, vad hette hon som spelade på tv den? Jag kommer inte ihåg. Ja. Sen så har du varit med i Hester Omfälls Arvedots. Ja, det var den sista, ja. Näst sista. Det var ju, ja, det var där som du fick idén till det här kanske. Ja, men det var ju väldigt, det är ju magiskt det här. Ibland regnar det och är kallt, då sitter det 10 pers på läktaren. Skiner solen och det är 20 grader varmt så är det fullsatt. Det är ingen tvekan. Alltså. Men först ska man höra av kompisar att det är bra. Så det är aldrig mycket folk på premiärerna. Men sen får man nästan knöja in hur mycket som helst. Lass på luckan. Ja, och en söndag, mitt i en replik i andra akten, så svimmar en på tanterna rakt fram utav värmen. Ja, det var ju bara att bryta och så försöka, och hon låta sitta bredvid en sjuksköterska så att hon kom ju till sig och så. Och det här var ju en liten paus och så fick man. Så körde vi igång igen. Nästa söndag,
på exakt samma replik i andra akten så svimmar en annan tant på samma plats. Snacka om magi. Alltså. Det är mycket väldigt. Den här var rolig att göra. Den var riktigt kul. Den här är skojiga. Du Stig. Ja. Jag tycker att när vi ändå pratar om Hälsomfält så tycker jag vi tar in en av dem som var med. Absolut. Välkommen Åke Larsson. Nej. Hej. Han letar så. Nej, vad fan. Har du eran eller har du haft någon hund? Nej. Konstigt för jag tycker det luktar byracka var jag än går. Ja, kul att se dig. Ja, jätteroligt, jätteroligt. Ja, det var fantastiskt roligt. Ja, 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 den där var. Och vi ska se på den. Där. Ja. Så ska vi sitta där typ för lite ljud på den också. Ja, låter jag bra nu? Ja, ja men. Ja, det här var en överraskning. Ja, jag träffade ju på torget förra lördagen. Ja. Är det inte Herr Strångfeldt som är ute och går så där? Jag tänkte, nu ska vi se om han visste om någonting, men det visste han inte. Nej, inte så. Nej, det var bra. Oj, nu låter det mycket. Ja. Ja, det är kul att spela mot Stig, det måste jag säga. Det spelar ingen roll om han är bomullshandlare från Norrköping. Kommer du ihåg det? Tokstollar och högförsblåser. Ja. Men då spelar vi inte så mycket mot varann direkt. Det var de där köttbullarna på slutet. Ja. Och sen, ja. Stig sprider ju ett lugn omkring sig när man spelar i samma pjäs, verkligen. Det spelar ingen roll, som jag säger, om man är bomullshandlare, om man är fader Johannes i Givos fred eller Strångfeldt i Herr Strångfeldts Arvegods. Och han har 100% koll på läget. I Strångfeldts Arvegods så har vi ju en scen där vi står alltså så nära varann. Där kvinnan Olsson hade blivit utsläppt ur källaren. Och Stigs står och spänner ögonen i mig och säger: kommissarien undrar vem som släppte ut kvinnan Olsson ur källan. Och han står alltså så här nära. Och någon av de sista föreställningarna så tänkte jag ska försöka få korn att tappa fattningen någonting. I helvete. Jag tittade i kors och jag hade små ljud för mig och jag låg allt möjligt. Stoneface. Mitt emot mig. Inte en min han rörde. Allting gick som det skulle. Ola. Det var roligt att spela med Stig. Det var roligt att spela med dig också. Ja, jo, vi har haft mycket roligt. Det är ett bra gäng i stav. Ja, det har det varit. Ja. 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 Vi har ju fostrat dem genom åren, man säger så, de här unga som har kommit. Ja, och verkligen. Det är väl kanske mycket. Ja, inte mycket, men i alla fall delvis tack vare Stig som jag håller på med teater. För det var ju så här att när jag slutade jobba så... Ja, jag hade ju spelat teater i min ungdom. Men nu när jag har varit pensionär så... Ja, SPF skulle ju ha en teatergrupp som Stig Eriksson skulle leda. Så att, jaha, då går jag med i SPF också då, för jag var med i PRO redan. Gick med SPF. Men vi kom 3 stycken tror jag det var. Så det var ingen med det där. Nej. Men då kom ju bygdespelet in i bilden istället. Och det har ju varit kul. Vi har hållit på sedan 1983. Ja. Och kör fortfarande varje år. Ja. Det är bara det. Det är strångt. Jag har varit med i 10 år där. Det går inte att sluta. Nej. Nej, inte för att gå där borta. Nej. Det är ju så. Jo då. Ja, Christian, har du några funderingar så fram med dem. Jag har en bild. Ni var med i Givos fred. Ja, just det. Hur tycker ni det att vara med han där? Ja, vad säger du Stig? Ja, det är en fantastisk pjäs. Skriven av Rune Lindström.
specialbeställd 1963 till Lions, tror jag. Och det spelades i Håkröken då, och det regnade bort. Det ösregnade hela den veckan. Så då la man ner det hela. Och jag minns ju, jag såg den där en kväll och jag blev så fascinerad. Det var ju ett kanonspel. Men ja, som sagt, det här tog vi ju inte upp förrän 1986 igen. Då satte vi det här på fönster igen. Och ja, kort sagt så kan jag säga att det handlar ju om när Gustav Vasa stänger klostret 1529. Och spelet kring det. Och ja, vad som hände på klostret och sådär. Det är så starkt. Det är väldigt starka scener i det. Man hör ju hur folk nästan sitter och snyftar på läktaren. Och när då på slutet sjunger Donna Nobis där, ja. Då är... Ja, jag får lite ståpels när jag tänker på det bara. Ja. Ja, den är mäktig alltså. Där. Ja. Och du var ju med och sjöng den i kyrkan också då, va? Ja. Och Donna Nobis i kyrkan, det är ju någonting utöver det vanliga. Ja. Där. Med den här kristin. I och med att vi hade manskören till hjälp också. Ja, just det, just det. Ja, de var ju munkar. Ja. Så var det. Den där ska vi försöka sätta upp igen nästa år. Mm. Och jag tror vi har spelat den 5-6 gånger eller någonting som där i Arboga. Med vissa mellanrum. Mm. Och folk kommer ju tillbaka och ser. Man känner ju folk i publiken. Är du här nu igen? Ja. Ska du sluta likadant den här gången? Ja, nej, men det är... Så får man spela olika roller i den. Mm. Jag har ju haft 3 olika roller. Första gången som borgmästaren och stod och gapade och skrek uppe på läktaren och sen sista gången som doktor Johannes. Den omjukliga abboten på klostret som inte kan kompromissa med sin övertygelse, därför får han gå. Du har varit doktor Johannes 2 gånger. 2 gånger, mm. Ja. Båda gångerna som jag varit med har du spelat doktor Johannes. En fantastisk roll att göra. Ja. Oj, vad starkt. Och du gör den med bravur. Tack. Verkligen. Ja. Ja, han är ju mäktig, den där doktor Johannes egentligen. Mm. Det var ju han som bestämde över franciskanerna i stan och i Sverige. Ja, han är ju rak. Han står ju för sin sak. Jajamän. Ja. Och det kan man se på Stig då när blicken där. Man, hur är det han säger? Man köps... Nej. Man lånar inte av Gud, eller vad han säger. Ja. Ja. Då liksom riktigt, man ser på blicken på Stig att han menar vartenda ord han säger. Ja, ja, ja. Gustav Vasa vill ha pengar från klostret. Ja. Ja. Och där säger han, han lånar inte av Gud. Gustav. Och vad ska han ha pengarna till? Ja, att köpa soldater och skränande legosoldater och kanoner, det kan inte vara Guds vilja. Nej. De sitter i replikerna. Gustav Vasa var ju en riktig skitgubbe egentligen. Minst sagt. Ja, jag vet. Ja. Jo, men alla som inte tyckte som han var ju ett huvud kortare. Ja, ja, ja. När vi fick det här klockupproret upp i Dalarna till exempel, så det var ju hans gamla kompisar som hade hjälpt honom att komma till makten. Men nu gjorde man uppror mot Gustav. Då åkte han upp med fänika knäktar och så stod han och läste lusen av dem. De fick stå på knä i snön i Falun. Och sen var det bara halshuggning. Mm. För kunde man hjälpa en kung till makten så kunde man skälpa en kung också. Mm. Ja, han var diktator. Jag läser just nu en bok som heter De vilda vasarna. Den är bra. Den är skitbra. Rekommenderas. Ja, verkligen. Ja. Herman Lindqvist som har skrivit. Ja. Jodå. Ja, innan vi går på en utmaning till er båda, så har jag en videohälsning till dig. Ja. Ska jag? Ja. Nej, det är han. Andreas. Jag vet inte, lite grann där. Ja.
läsa någon här, du känns säkert igen. Jag vill tacka för alla säsonger. Nästa teater upp. Vart kul. Och ja. Det är ju så att det är här som lottarna byter om. Oh. Vad tycker du om att spela mot Andreas? Han var suverän. Jättebra kille. Tyvärr flyttade han till Örebro så att han kunde inte vara med så mycket. Men när man visste att han kom in och gick upp på scenen, då var det 100%. Han har inga spelare alltså? Inte ett ögonblick. Nej. Och det roliga var att han skulle gifta sig sen med den här tjejen som han träffade. Och var skulle han gifta sig? Jo, naturligtvis på teaterscenen inne på gården. Där han har spelat så många olika roller genom åren. Och vem skulle viga dem? Ja, självklart Johan Lindman som hade spelat teater. Ja. Så, det var kanon. Riktigt. Vad menar han med Lotto då? Det förstod inte jag heller. Det är inte okej. Vi måste ju ha någonstans att byta om. Och då försöker vi ju vara tjejer för sig och killar för sig. Men ja, det är ibland så går det. Nej, man kan ju gå fel. Ja, det kan man också göra. Är vi här? Ja. Nej, Andreas är jätteroligt. Jag vet inte hur många år han har varit med. 10 minst, 5 år. Ja, jag tror att vi kom in samtidigt. Så det är nog 10 år. Ja. Tyvärr så har jag ingenting tokigt att berätta om Stig, för han har alltid stenkoll på läget, så att det går inte att berätta någon sån här episod om honom. Utan han är helt cool alltid och har stenkoll på läget. Tack. Ja. Kul. Nu ska vi gå på en liten utmaning. Okej. Och om ni känner igen kändisen från bilden, då säger ni ert namn. Och sen vem det. Då måste jag prova det här. Var inte den bilden som skulle ha först, eller? Jo, vi kan ta den för. Vi tar en bild. Ja, för. Där är jag, ja. Det är doktor Johannes. Det är precis när jag måste lämna klostret. Ja, det är det. Och det är... Jim är... vad hette den rollen nu igen? Lasse. Det är han där. Ja. Lasse Sommar. Ja, han som hade bott på klostret och växt upp där. Han kom ju tillbaka som kungens man och ska stänga klostret. Ja. Och han är så kaxig och jag talar om från honom vilken liten skit han är. Men du var aldrig... Visserligen så var du feg, men du var aldrig ond i ditt hjärta. Men så gav man dig vapen. Och då trodde du att du var rik och mäktig. Det är en dåres tro. Vapnet har aldrig uträttat någonting gott i människans händer. Ja. Kan replikerna en... Ja. Och där står han och han blir mindre och mindre hela tiden när jag liksom plattar ner honom. Ja, visserligen kan du köra med härifrån, men du är en stor skit egentligen. Ja. Får vi ta utmaningen där? Ja. Vänta nu då blir det från... början då? Ja. Jag vet inte vilket håll den blir ifrån. Nu ska de se. Går på första bilden då? Ja, det var ju den. Ja. Den där. Ja. Ja, den där känner ni. Nej. Nu ska vi gissa kändisar. Ja. Och sen, är det tävling? Ja. Aha, okej. Okay. Ja. Nej, jag har noll koll. Ja, den där känner jag inte igen sådär inte.
Är någon i publiken som vet? Ja. Vad sa du? Ronaldo. Ronaldo, ja. Om ett skärpet en ledtråd. Nej. Jag tyckte också att det när rullar. Ja. Oh, ja. Bra. Ja, men med de kläderna ser man inte det. Nej. Ja. Får vi ta nästa? Ja. Åh ja. Oh, ja. Det är ju Persbrandt. Ja. Ja, visst. Jag höll på att säga Gunnar Larsson. Ja. Jag tänkte, Emma, du har spelat polisen, så tog jag en polisskott. Jag tänkte, det var lite rolig. En kollega då. Ja. Han är grymt bra. Ja, det är han. Han är duktig. Duktig konstnär också, ja. Ja, det är han. Ja, han har utställning. Han skulle ju ha utställning ihop med Lars Lerin. Jajamän, i Karlstad. Nästa. Åh ja, Susanne. Ja, visst. Vad står nu? 1-1. En av favoriterna. Ja, hon är bra. Hon är jätteduktig, tycker jag. Ja. Nästa. Åh ja. Ja, Carl Bildt. Carl Bildt. Ja, han är ingen skådis. Det är alla möjliga känslor. Fyrkantig typ. Nästa. Ja, det är svårt att se. Det är väldigt svårt att se. I det här ljuset också. Ja, visst. Nej, jag kommer inte på vad Karin heter. Kan du det? Jonas. Nej. Ja. Nej. Erik Karlsson. Erik. Han spelar nu av Eva som Ja. Är det där?
den mannen. Ja, vem då? Ja, så den. Han är så kort i verkligheten. Och hej och stackars. Ah, jag mötte Maria sin på stan i Örebro här om kvällen och han är kort. Ja, det är han. Ja, 1,50 rakt. Ja. Vad då honom jag tänkte på först? Ja, det är Maria. Jag tar nästa. Ja. Ja, det var det. Ja. Då tar jag nästa på en gång. Ja, ja, det känner jag igen. Ja, det gör jag med. Men jag vet ju inte vad karen heter. Christian. Ja, Christian känner jag. Det är någon du har haft som gäst här, tror jag. Magnus Karlsson. Ja. Jaha. Från Weeping Willows. Ja, det är det. Ja. Solo. Kul. Ta nästa. Ja. Oj. Det var ett ungt porträtt. Kan det vara Persbrandt? Nej. Nej, men han är bra lik. Ser Johan vända? Nej. Det blir bara tyst här. Allan Edvard. Vem? Ja. Allan Edvard. En ung Allan Edvard. Oj. Nej, men herregud, det är en tonåring säkert. Ja, det är det. Ja. Det där är ju verkligen en av de stora. Ja, absolut. Där var inte jag snäll och tog en extra ung bild. Ja, det där var jättestor. Han kan inte vara med 17-18 år där. Max. Jag har en kompis som träffade på en skådespelare också då. Träffade på, eller det var så här, de skulle gå, de hade en föreställning i Stockholm, så skulle de gå på nattklubb efter föreställningen. Och så går det kö och de ställer sig sist i kön och väntar och vakterna släpper in en då och då liksom. Och så ser de att det är en kändis bort, Allan Edwall. Och så säger de att ni kan få gå före och komma in här. Varför då? Bara för att jag är kändis, han. Ja, men du är välkommen i alla fall med din sällskap. Så nej, hör ni sen till allihopa i hela kön. Då går vi hem till mig istället. Fick alla följa med hem till Arne Eva på fest. Ja, men han var rak. Ja, visst. Absolut. Vad ska jag gå för det här? Ja. Och han spelar ju faktiskt in några skivor också. Ja, det gjorde han. Mm. Det gjorde han. Egenskriven text. Ja, jag tror det. Ja. Tar vi nästa? Han är god för tid. Ja, den ena är Beppe Wolgers. Ja, och vem är den andra? Vem imiterar honom? Ja, det är det Parnevik? Ja. Är det där? Hur lyckas du se det? Det var bra. Det var skitligt. Ja, imitatör tänkte du. Ja, jag tänkte på det. Och mössa och ögon bara. Alltså, det där är jättesnyggt tycker jag. Ja, det är till sitt skänks. Jag förstår inte vad du klippte det på. Nej, imitatör bara. Ja. Då tar vi nästa. Oj, kan jag göra det? Jag har en kändis, tror jag. Ja. Han vet vem du är, Johan. Kändis och entertainer. Kändis och annars kändis. Ja, nu tar vi nästa. Nej. Jag vet. Det borde du kunna. Nej. Är det Sanna Nilsson? Ja. Är det? Hur kan du se det? Hon är ju så inte lik. Jag tycker det är något. Munnen. Ja, ögonen och munnen. Ja. Och kind, ja visst. Där var hon inte gammal. Nej, det kan hon inte vara. 12-åring. 14-15 år. Ungefär så, kan jag gissa. Ja, vi tar nästa. Ja, det är inte Åke Larsson, det ser jag. Nej. Men jag kan säga så här. Jag kommer ha med honom som gäst. Jag vet inte. Det är en glasögon som måste vara blodstil. Nej. Det är inte. Kan du se Johan? Nej. Jag försöker tänka. Ja. Robert Wells. Nej. Kolla munnen. Det där är en ung Robert Wells. Är det? Ja, där är han 7-8 år. Ja.
inte snäll. Nu är jag imponerad. Nej. Var det du? Alltså, hur ser du det? De med munnen, ansiktet, ögonen, näsan och munnen. Ja, nu när man vet så ser jag också. Ja. Ja, men han har ju inga glasögon idag. Men det är för att se så bindögt. Men jag tog ju på munnen, hakan, alltså bakpartiet och munnen. Jaha. Nej, det skulle inte jag bli. Jag tar det snabbt. Ja. Hur många? Ja, det är Foppa. Ja, visst. Foppa Forsberg. Ja. Mm. Och det sista? På den lilla bilden. Jag tror att det var... Men... Den stora kändisen på den lilla bilden. Ja, ja, ja. Övningsbo. Ja, just det. Han började spela i Modo. Men hade du? Ja, jag kände en från när han var tonåring. Aha. Jag jobbar ju där uppe då. Aha, ja. Ja. Ja, jag kommer ihåg den killen mycket väl. Var han duktig? Ja, idrott var hans grej. Ja, han satsade ju på det då, så att det här med att läsa ämnen och sånt. Ja, sådär. Han var bra i engelska faktiskt. Ja, ja. Han kanske hade planer redan då. Han hade planer på Kanada. Ja, jag jobbar ju som slöjdlärare på Gildan ett tag. Och de som orkade minst i slöjden, det var hockeyspelarna. Ja, ja. Ja. Nej, jag orkar inte. Nej, är du hockeyspelare? Ja. Jag måste få berätta. Karin Kladin har ju lyckats få ihop körer på studieskolan. Och bra mycket grabbar hade hon med. 10-15 killar i den här kören, och ibland när jag gick förbi där, jag sjöng i kör många år sedan och hade håltimme, då slank jag in där och så ställde jag mig bland grabbarna och så sjöng jag där då med killarna och hakade på det. Och så frågade jag en av killarna då så småningom, varför sjunger du i kör? Så här, ja, du vet, alla killar de spelar fotboll eller hockey, det får man inga tjejer på. Ja, han själv. Men sjunger i kör, då är man helt plötsligt intressant för sig. Ja, just. Jag kollar om den sista bilden nu. Ja, för annars har jag alltså sista bilden. Oh. Jaha. Ja, men det var så. Ja. Ja. Då har jag sista bilden. Och nu ser vi, får du inte du säga. Då ska man tysta. Ja, en slag. En slag, ja. Jag var bara tvungen i att ni har gjort låtar. Ja. Ja. Det hade väl du tagit lätt, va? Ja. Jag kände igen honom. Tack så jättemycket. Kul att få komma. Ja, det här med att guida runt folk på stan utklädd till historisk gubbe som jag har gjort i 15 år, 20 år eller vad det kan vara. Någonting. Det började faktiskt med teater och det började med historieintresse att jag pluggade på. Och sen tyckte jag att det skulle behövas någonting mer när det gäller guidning i stan. Då bestämde jag mig. 1983 när vi spelade i... Nej, jo, första gången vi spelade i Jivsfel 87, så var det. Då köpte jag loss den dräkten som teatern hade då. Och, för då blev den min. Och det är alltså en... Förlagan är statyn utanför Trefaldighetskyrkan. Det var så vi tittade på den och då har jag den. Och då kliver jag in i rollen som Engelbrekt. När jag möter turisterna så står jag där och det är 1435 och jag förklarar varför vi ska ha riksdag och vad en riksdag är för någonting. Ja. Och sen går vi in och så tittar vi på kyrkan och det som är intressant att se i kyrkan av historiskt värde och sådär. Det var så det började kan jag väl säga. Och jag får relativt många sådana här uppdrag. Ibland är jag Gustav Vasa. Den här dräkten, ni som inte visste då, Lena Lindgren var en väldigt duktig tjej att sy kläder. Så att jag kom då när jag hade varit Engelbrekt ett antal gånger och tyckte att nej, jag måste ha någon annan gubbe också. Jag kan inte bara köra den här gubben då.
Så då visade jag henne en bild på den här dräkten. När Gustav står i den och sa, kan du sy en sån här av mig? Ja, hittade jag på tyg, så sa hon. Så gjorde hon det. Och den här är kanonsnygg. Den här är dyr. Om det vore på riktigt då, så att säga. För då är det guld, riktigt guld. Och då får det istället bli 1529 när jag kör ut munkarna ur klostret. Och när vi startar Gällersbruks vapenfaktori, då är jag den gubben. Så att jag börjar alltid 10 minuter, en kvart och är historisk gubbe. Sen går vi över till vad är egentligen Arbogas historia från början till idag. Och så går vi runt stan och kikar på olika saker. Och det här är hur kul som helst. Jag hade i fjol, jag räknade ut, jag hade över 20 guidningar från midsommar och fram till jul. Så att det blir en hel del, kan jag säga. Nej, det var de flesta på våren, men ändå. Det är mest på sommar. Men som Engeldäck ger det inte ut på Göksholm, eller va? Det får vara. Det får vara. Ja. Ja. Jo, jag vet att han har betorn i sidan. På spänk. Han är bra. Jag trodde vi var kompisar, men det är vi tydligen inte. Nej. Nej, bakgrunden är ju egentligen att jag var kompis med hans pappa. För att vi gjorde en förlikning ute på Älholmen. När Älholmen låg i ån. Det var en borg i ån med en vallgrav och vindbrygga och grejer. Det var ju faktiskt ett stenkåk med torn och grejer som låg där ute. Sen blev det ju den här härgården från 1700-talet istället. Ja, och då, den ägdes utav Måns Bengtssons pappa. Och där hade jag varit på fest. Jag trodde, nu är vi kompisar. Ja. Nej, det är kul. Faktiskt. Det finns så mycket i historien som man kan göra små sketcher och pjäser av. Hur mycket som helst. Egentligen. Cecilia Vasa. Till exempel. Det manus har väl du ligger va? Om just ja, ja. Oh, ja. Det finns ju en pjäs som heter det. Ja, det var jag som skrev. Ihop med en kompis. Du har ju även hållit på med hitta Vilsen. Ja, jo. Jag kan berätta lite om det? Ja, jag halkade in av en slump på det här med civilförsvaret. Och det var det att vi hade folk som kom till Stureskolan och skulle prata om det här med det civila samhället och försvar och så. Och vi tyckte kollegorna att han var inte bra. Och då sa de, ja men du känner ju eleverna, kan inte du åka på kurs? Och det var ju tre kurser i det här, olika typer av kurser inom Civilförsvarsförbundet. Så jag var på S-kusten, ja det var jättetrevligt. Och då har vi olika, det här Hitta Vilse, det är alltså en kurs för femåringar. Vi går ut i skogen och kramar träd. För man ska inte irra omkring som en yr höna som vi berättar för ungarna, utan man ska stå där och krama ett träd. För då stannar man kvar där man är när man har upptäckt att man har gått vilse. Och vi håller på att täcka in hela stans olika förskolor med det här. Jag ska ut nu i maj. Och final på det hela, när vi har gått ett antal gånger i skogen, då tar vi ut Brukshundsklubben. Då får ungarna springa och gömma sig och så letar gyckarna rätt på. Det är ju spännande som helst, då kissar man nästan på sig. Det är så. Och sen försöker vi få ut någon polis som pratar om hur polisen jobbar med när de går vilse. Nu har vi ingen polis i stan, men vi hoppas på att vi får någonting i maj. Så det är stort. Hitta Vilse är stor. Det är nog det viktigaste vi har inom Sverige, inom Civilförsvarsförbundet. Den största kursen som finns överallt i hela Sverige. Ja. Sen har vi ju SIVA. Får du berätta, jag har 72 timmars regeln, den brukar du gå runt och berätta om. Ja, precis. Hur vi klarade en kris i 72 timmar med mat och vatten och värme och information. Men du får inte glömma vissa. Nej, just det. Alla barn kan vara sin visseltimma. Mm. Man kan inte hålla på och skrika på hjälp i skolan, då blir man hes. Man ska blåsa i en visseltimma. Mm.
Det är lite roligt när man, liksom, man får de här, vem blåser i visselpipor? Ja, det är mycket tveksamt. Så kommer de på fotbollsdomare, helt rätt. Vad betyder det när man blåser i en visselpipa? Stanna, lyssna och gör som jag säger. Det är hela. Det är kul. Visselpipor är kul. Men de får inte användas hur som helst. Nej, nej, nej. Nej, det är ju lite roligt. Det här får du bara hänga om halsen och det får du bara ta fram när du går vilse. Och då var det en liten tös som kom hem och hennes bror ville absolut blåsa visselpipa. Nej, Stig har sagt att den här får man bara blåsa i när man går vilse. Hon var mycket bestämd. Lilla dam. Ja, oh, det är kul. Ja, vad har vi mer för kurser? HLR, ja, ja, ja. Det är jag och ett par stycken till. Hjärt- och lungräddning. Och framförallt FNG. Ja, det är inte minst. Det får vi inte glömma. Det får vi inte glömma. FRG, det är alltså frivilliga resursgrupper. Och det är en 36 timmars kurs som vi har för folk som ställer upp när samhällets resurser inte räcker till. När det blir en riktig, riktig kris. Och du var ju med i den här storbranden som var för ett par år sedan. Det brann flera kvadratmil. 14 000 fotbollsplaner. Ja. Och Arbogas uppgift, FG Arbogas uppgift då, det var att serva grabbarna framme vid fronten med mat och vatten. Mm. Sen hade ju andra grupper andra uppgifter. Vi körde ut i hetluften. Ja. Jag var med härom året när vattnet försvann i Köping. Och då hade de ut såna här stora containrar med vatten på 12 ställen i Köping. Och de där skulle sitta och bevaka i 2 dygn innan Köping fick tillbaka sig. Och då var det så att på lasarettet blev det lite krig, som man säger så, vilt sagt. Så att alla som var akuta, de försvann, skickade man till Västerås eller Fagersta eller Eskilstuna. Men resten då, vad gör vi då? Vi har ju toaletter, vad då? Men då kom en av våra killar på, ja men vad då? Inne på sjukhuset finns det ju en bassäng med vatten. Så stack man dit, man skaffar ett antal hinkar och så hinkar man upp vatten och ställer en hink på varje toalett. Man får improvisera när det gäller FRG. Hela tiden handlar det om att göra så där. Man kan inte planera det utifrån en krissituation. Utan man löser uppgiften när man är på plats. Ja, det är jättekul. Riktigt kul. FRG är jätte... Vi har 30 pers nu och vi hoppas att få ihop 10 till i år. Det är... Så känner du för det här, så välkommen på kursen. Ja. Ja, men det känns att det här är någonting. Och det här har kommit de sista 5-10 åren. När man har upptäckt att vi behöver faktiskt folk som har möjlighet och kan ställa upp och inte är bangen för att lösa tuffa uppgifter. Mm. Ja. Som avslutning. Yes. Skulle du kunna berätta om ditt lärare... Oj, hur lång tid har vi fått? Nej, men det är, jag har liksom aldrig ångrat att jag blev lärare. Det är samma som med dig då. Det är ett otroligt fascinerande yrke. Att ta emot de här ungdomarna när de kommer. Och med allt som de har med sig i bagaget. Och en del är stökiga och en del är blyga. Och, ja. Och kan man komma bakom... skinnet på de här stökiga som gapar och skriker och liksom förstå varför de beter sig på det här sättet, då är det guld. Och det gör man ju så småningom. Men då måste man umgås med dem. Man måste vara ute på raster, man måste sitta och prata med dem och sådär. Så det tycker jag är fascinerande. Och sen har jag upptäckt att de tycker att det är kul och med historia och religion som jag tycker är kul. Och så, där. Så att, jo då, det har varit väldigt, väldigt spännande. Och jag tror inte jag har haft mellan 2 000-3 000 elever under åren här i Arboga. Jag vet ju inte vad de heter, men jag känner igen dem när de kommer. Och jag kan placera dem ungefär i vilken klass de gick och sådär. Så långt.
men ja. Nej, det är... Sen idag så kan man väl säga att det har blivit så mycket byråkrati. Jag menar, på min tid skulle man inte skriva små avhandlingar om varenda elev. Jag hade ju hela klassen. Så det var ju 25-30 elever per klass. När skulle man hinna sitta och skriva det där? Och till vad nytta? Vem ska använda det? Så jag totalvägrade de sista 2 år. Jag skriver inte om det här. Jag gör inte det. Och så fick jag kliva av. Idag, det är det som liksom... Folk sitter ju med byråkrati istället för att ha lektioner. Det är inte klokt. Det är ju det man är utbildad för att undervisa. De sitter vid en dator istället för att prata med eleverna. Ja visst. Nej, men det är helt korkat. Det kan ju vem som helst göra i princip. Bara du lär dig datorn. Men att vara lärare är en konst. Det vet ju du också som har... Jag har också jobbat som lärare idag. Ja, när du kliver in genom dörren så ska du fascinera dem så snabbt. Mm. För missar du den de första 5 minuterna, då har du missat halva lektionen. Ja. Så är det. Men det lär man ju sig. Man vet ju hur man ska få dem intresserade redan från första minuten. Det har man ju lärt sig. Och det är himla kul. Nej, jag älskar mina elever. Ja, det är så roligt med barn och ungdom också, en sån energi när det är en grupp sådär, att det är lite drag sådär. Ja. Absolut. Och det finns inget ont i dem. Nej. Alla vill lära sig, har jag. Ja. Det är jag helt övertygad om. Mm. Sen tar det lite längre tid för vissa och ja, det får man ju ta. Mm. Som avslutning nu. Ja. Skulle du vilja signera den där bilden? Absolut. Jättekul. Det är en bild på mig när vi går på medeltidsdagen och då ser jag ut så här. Så det var lite kul att du tog på dig den dräkten. Ja, jo, precis. Att det råkar bli... Jag såg den här på stan och jag tänkte det bästa att sätta på mig uniformen. Kommer så här, ja. Och sen så har vi en liten utmaning. Ja. Men Christian letar där i boken och kan ju tala om att jag försökte hitta vapenrock eller uniformsrocken och svärdet som jag hade. Ja. Jag hittat ju inte. Nej. Jag hade sparat i hår för jag tänkte att jag skulle ställa upp det som jag hade då när jag var Assebyllen. Men jag var på bygdespelet i måndag så letade efter de här grejerna. Ja, den hänger någonstans i något förråd. Va? Den måste hänga i något förråd. Ja, jag vet inte om någon har... Nej. Nej, men jag hittar inte på grejerna. Så då ställde jag tid och så gick jag och klippte mig. Ja, det fick på. Annars hade Siva fått ställa på det här. Som hon gjorde när vi spelade dem. Ja. Skulle jag kunna få din autograf? Den har du väl redan? Det var ingen liten penna heller. Där står det Åke Larsson. Den lilla hästen på slutet var det. Innan vi avslutar så ska jag bara säga att nästa avsnitt blir om exakt en månad. Då kommer skådespelaren Robert Molander och Inger Nilsson som spelade Pippi Långstrump. Oj! Wow. Välkommen tillbaka! Ja, absolut. Kul. Ja. Då så. Här kommer blomsterfickan. Man tackar. Då är mikrofonen avstängd också. Okay. Det här är ett kul initiativ som Christian har tagit. Ja, det är fantastiskt. Ja. Jag är så imponerad att han hittar folk som hittar mig. Verkligen.
Det är jättekul att hålla på, tycker jag. Ja. Det kanske är perfekt. Absolut. Jag har faktiskt presenter till en... Ja, jag kanske det då, så att jag inte går hem med grejerna. Då sätter jag på ljudet här. Vi har varit igår.